Det är något speciellt som händer när man får hålla om ett barn. Någon som tycker om och ser upp till en. Helt plötsligt börjar man tycka om och se upp till sig själv. Hej, jag heter Oskar och hösten 2015 fick jag möjlighet att tillsammans med två av mina bästa vänner åka till Etiopiens huvudstad Addis Abeba. Tillsammans har vi jobbat på ett dagis och lära känna de här 30 fantastiska barnen och deras lärare. Varje dag började med ett varmt välkomnande. Det var alltid mycket glädje och skratt. Ibland var det fest. Vardagen innehöll allt från att leka, trösta, lära och undervisa. Ibland var det tufft. Den första veckan hade barnen varken tillgång till mat eller vatten under dagarna. Vi kunde hjälpa till genom att ta med vatten hemifrån. Och en vecka senare hade de rinnande vatten ur kranen och matsäck med sig från sina hem. Dagiset var helt nystartat när vi kom och vi fick möjlighet att följa barnens och verksamhetens utveckling med tiden. Varje dag hade vi en sångstund när vi sjöng engelska barnsånger. Det blev mycket uppskattat bland barnen, speciellt rörelserna till sångerna. De hade också lektioner i andra ämnen med deras lärare Salamiwa. Dagiset ligger i ett av de fattigaste områdena i Addis Abeba och här är husen ofta gjorda av lera. Här inne kan det bo en familj på 5-8 personer. Det kan tyckas lite med våra mått mätt, men deras gästfrihet trots bristen på utrymme är något jag aldrig kommer glömma. I Addis Abeba finns det barn som av olyckliga anledningar tvingas arbeta i slavläger. Många av dessa kommer utifrån landet och har blivit lurade in till huvudstaden med löften om bättre liv, med jobb och utbildning etc. Killarna vi ser i bild kommer från byn Chencha och har alla bakgrund i sådana läger. Sjalarna som de väver genom HCE ger dem en oavkortad inkomst, vilket ökar deras möjligheter att i framtiden kunna starta en egen verksamhet. Tjejerna genomgår liksom killarna en ettårig självständighetsutbildning. Killarna får lära sig konsten att väva, medan tjejerna praktiserar hårdesign och makeup. Kreativitet och nytänkande stimuleras och uppmuntras i ett samhälle där många förlorat hopp. Vår uppgift var att planera och genomföra engelska lektioner på en enkel nivå. För att lätta på spänningen så lekte vi ofta pinsamma lekar. እና በዛ ሰዓት እኔ ወደ ቀበሌ ሄጄ እንደዚህ አይነት ነገሮች የሚያጥፍን እጪ ሳማክር እንደዚህ አይነት ድርጅት ስላለ ትገበያለሽ ብሎኝ በዛ አጋጣሚ ድሉን አግኝቼ ነው ወደዚህ ድርጅት የገባሁት። ወደዚህ ድርጅት ደግሞ ስገባ ደግሞ በፊት በቃ መሆን የምፈልገውና መማር የምፈልገው ነገር አግኝቼ ተምሬያለሁ። የሞንጋ ስላውላጌ ሮድ ፍሩክታንስቫርዳ ፈርሆላንደን ኪለን ቲል ሆግር ሄት በርካት ኦ አርቤታት 15 ቲማ ፐር ዲን ፈር 4 ክሮኖር ይቨካን ኢ 10 ኦር. Gemensamt för honom och många andra är att de har förlorat en eller två föräldrar.
och kommit i kontakt med HC genom en vän. I det här huset bor ett 20-tal tjejer som sprudlar av liv, glädje och en fantastisk gästvänlighet. Tjejerna ingår i ett projekt som kallas New Life. Projektets syfte är att hjälpa unga kvinnor ur prostitution och erbjuda dem utbildning. Där ser det ut i rummen där tjejerna bor. Och i det här rummet så hade vi engelska lektioner tillsammans. Just nu så kollar vi på en film. I självständighetsutbildningen så lär de sig allt de behöver kunna för att jobba inom restaurangbranschen. Det här är bilder från ungdomarnas examen som ägde rum ungefär 2 veckor efter att vi hade åkt tillbaka till Sverige. Den här tjejen heter Ada Work. Hon sa ungefär så här då. When we started this organization, we were like some of us teenagers, some of us 17. We were not rich. We don't have knowledge. We think we can share something. So we started sharing love for the rejected society. And we also try to contribute our second-hand clothes, and our parents also, they give us transportation. Nowadays, we supported thousands of people by the help of God and by the help of different people from different. Om du är sugen på att rädda världen, precis som Nova och mig, då kan du stödja den svenska systerorganisationen till Hope for Children Ethiopia, nämligen Hopp för barn i Etiopien. De hjälper HCE genom att sprida information och att stödja dem ekonomiskt.